Hallå där! Årets julkortsvideo är här. Jag ska visa de här två och de här. Så vi börjar med ljuset och julkulorna. Följer du mig på Instagram så har du redan sett en av de här. Jag använder en äggkopp för att stämpla ut cirklar på pappret. Och som du ser så hade jag en liten olycka här i början så att det skvätte överallt. Så lär av mig. När du lyfter äggkoppen från paletten så finns det stor risk att vakuumet i den gör att det skvätter färg överallt. Så ta det försiktigt. Men det jag gör här är att jag fyller min pensel med rent vatten och låter den snudda färgen som har stämplats på av äggkoppen. Och det måste man göra ganska fort så att inte färgen hinner torka. Och om färgen blir för blek så gå i med lite extra ute i kanterna. Jag hade tänkt göra 2 stycken bara. Men jag råkade placera den första lite väl centralt så jag hämtade en annan storlek på glas så att jag kunde göra en stor och en liten. Och då insåg jag att här måste jag nog faktiskt göra ännu flera. Så jag bestämde mig för att fylla pappret med kulor. En av mina följare gjorde så snygga stänk på sin målning med julkulor så jag tänkte göra likadant. Och då testade jag först en liten pensel och sen en medelstor och till slut en stor. För stänken blir ju olika stora beroende på penselns storlek och hur mycket vatten den tar. Och i det här fallet så tyckte jag att de stora blev fina. Och här har jag använt både rött och gult. Nu ska vi göra den andra. Kulorna ska få vila lite så ska vi teckna ovanpå sen. Här har jag tecknat ett ljus och så ska vi göra lite grönska här som ljuset sitter i. Kan tänka sig att det är granbarr. Och då tecknar jag runt och jag målar torrt med penseln. Så när färgen tar slut så försöker jag skrapa ut resten. Vi ska bygga upp en aura runt ljuset och då ska det vara mörkast ute i hörnen. Så jag lägger blå färg där och sen bygger jag utifrån det och vattnar ur det med ren färg och blandar i gult. Det har blivit dags att fylla i konturerna och då använder jag en tuschpenna. Det här är Pigma Mikron, de finns på Akademibokhandeln.
Och det som saknas i ljuset här är ju framförallt veken, så jag fyller i den. Och sen kan du anpassa själv efter hur din målning ser ut. Jag behöver fylla i konturerna på ljuset och lite grann i grönskan. Hade jag haft blekare färg där så hade jag kanske tecknat ännu mer med pennan. Så där ja, över till julkulorna. Nu ska jag teckna trådar och då kan det vara bra att ta lite hjälp så att det blir rakt och snyggt. Så jag tar ett papper här och så drar vi bara streck. Och samma sak här, behöver du fylla i konturerna på kulorna så gör du det. Men jag nöjer mig med trådarna och förstärker hållarna lite grann. Och jag bestämde mig för att gå tillbaka och fylla i mer färg i lågan. Sådär ja, nu är jag nöjd med de här två. Nu går vi vidare till nästa. Det här är 2 landskapsmålningar och här har jag använt blått som huvudfärg. Den är ganska tacksam att använda i vintermotiv eftersom skuggorna gärna blir blå och det är mörka kvällar och sådär. Och sen har jag en kaffekopp som är fylld med salt och den skapar ju den här prickiga effekten i himlen. Så jag börjar med den här till vänster, då har jag mörkblå färg överst och sen är jag noga med att skölja ur penseln mellan varje färg så att det inte bara blir grumligt. Och den här mörka blå färgen, det är indigo som är magisk att måla med. Jag höftar ganska mycket i den här bilden. Jag målar vått i vått. Så färgerna är blöta och får flyta ihop. Det viktigaste kommer i andra lagret sen när jag ska måla silhuetter ovanpå. Så jag sparar lite ljus i mitten så att vi kan se kontrasten sen. Och så strör jag på salt. Medan den torkar så målar jag på nästa. Och då blötlägger jag lite mer än halva pappret. Och det ska vara himmel. Och här lägger jag i det är samma mörkblå färg. Så får sprida sig mjukt uppåt och sen ska vi göra det strävt neråt. I den här målningen så är det torra vita i mitten det mest spännande som händer. Så jag är noga med att spara vita partier och inte måla över alltihop. Och det räcker med att
måla med vatten där för att man ska förstöra den här starka kontrasten. Så jag är väldigt försiktig. Och så strör jag på salt innan det börjar torka. När det har torkat riktigt ordentligt, då kan vi skrapa bort saltet och ibland kan det sitta lite hårt. Då ska vi göra slutfinishen. Här har jag Neutral Tint som är en svart färg. Och jag använder en fin pensel för att måla några trästammar. Och de här kommer bilda en silhuett mot natthimlen. Värt att tänka på. Var försiktig med det mörka. Lägg hellre på för lite och lägg på mer sen än tvärtom. I normala fall så skulle jag inte göra olika motiv på alla mina julkort. Utan jag skulle göra samma motiv till alla. Då slipper man ju komma ihåg vem som har fått vad nästa år. Men nu hade jag några idéer från i fjol som jag ville dela med mig av. Så då blev det 4 stycken. Och det är jättebra om man kan måla samma motiv flera gånger. För man lär sig ganska mycket på det. Här till höger så kan man leta upp några vita partier som kan få bli hustak. Då lägger jag en skugga under dem. Det behöver inte vara exakt formen av ett hus utan bara en antydan. Så blir det ett landskap. Nu är vi inne på sluttampen och jag tänkte tala om att jag kommer ta en paus från YouTube åtminstone fram till årsskiftet. För jag går en utbildning och ska samtidigt spela in nya målarkurser. Så det tar mycket av min tid. Men misströsta inte, jag har trots allt hundratals videor på min kanal. Så jag hoppas att du kan hitta något som passar dig. Om du vill se vad jag har för mig och vad jag målar framöver så kommer jag att finnas kvar på Instagram och göra videor i kortformat istället. Och med det så tackar jag för mig. Hej då!